det här hatet mot Olof Palme, det vet vi inte om det kommer att spela en roll för mordet. Men jag har andra tillfällen där jag har varnat för de här, när man kastade pil på en bild av Olof Palme och sagt att man leker med elden, man vet aldrig vilka krafter man sätter igång. Han var älskad, eller jag vill nästan säga hatad av honom. Så ibland blir ju hatet också en bekräftelse på att de krafter man vill motarbeta, att de uppfattar en som ett hot. Bra. Jag tänkte faktiskt, måtte de inte skjuta honom.